verkar ju gilla det här. Ja då. När det inte blir för geggigt. När det är, liksom, när det är fina torra stigar så. Exakt. Då går det bra. Ja, då är vi på väg genom ett väldigt fint naturreservat här som heter Djupdalshöjden utanför Kopparberg. Och vi ska ut här, sova i stuga med Fredriks lilla hundvalp här, Saga. Och ja, vi är ute två nätter. Ska vi, och ja, tanken är väl att vi ska introducera henne lite grann till friluftslivet här. Gör en outdoor-jycke av henne. Ja, ja, ja. Det måste det ju bli. Och se hur det går. Man får ta det lite lugnt i början kanske. Det är därför vi tänker att vi sover inte i tält den här gången, utan vi tar en stuga. Nu ska vi se här. Hjortronbergsmossen. Ja. 400 meter. Det blir perfekt. Du är snart framme, Saga. Du är snart framme. Wow! Kolla in det här! Har du sett, Saga? Åh, vetrådor! Det är ett gott tecken! Ja! Ja, men här ligger det krabbar! Ja, det fanns ved! Ja, ja. Ja, kolla, det är fullt där! Ja, titta! Djupdalshöjden. Länets högsta punkt kallas ibland för Örebro läns tak. Ja, ah, så. Spår efter lodjur. 7-9 cm långa i naturlig storlek. Mm. Hackspett. Ja, det är väldigt fin skog här. Ja. Riktigt härlig gammal skog. Den där rackan. Det är sällsynt. Ska vi kolla in? Ja, men det här du. Det är fint. Ja. Har du sett, Saga? Här ska du bo. Här ska du bo, Saga. Men vad fint ordnat det var. Ja, vilken stuga. Vilken timmerstuga alltså. Men du. Fan, det är lampor där. Hur funkar det där då? Shit. Det måste ju vara någon solpanel eller någonting här ute. Nej, vad häftigt. Där har du också små pysmålampor. Det här var ju sjukt. Det är lyxigt, då. Nej, det är första gången jag kommit till en ödemarkstuga med el. Nej, vad häftigt. Har du sett det, Saga? Har hon dragit och gömt sig? Ja, hon drog under det. Hallå, vad gör du? Kom då. Är det? Ja, hon har dragit runt bordet. Jaha, där. Sitter du fast på mig? Det brukar lite godis kunna lösa, va? Ja. Kolla här, Saga. Saga. Ja, vad duktig du har varit. Vad duktig du har varit, tjejen. Ja. Ska du bo här? Ja, kamin. Brandsläckare, proffsigt. Snyggt. Gästböcker. Några ljus, perfekt. Ja, väldigt fräsch. Ja. Bra omhändertagen stuga. Kolla här, liksom, litet minikök. Ja. Ja, schysst. Lite kaffekoppar.
Ja. Jaha du. Jaha. Jaha du. Mm. Oj, oj, oj. Lite nödsprit. Nödspriten. Här är våningssängar också. Kolla här då. Här är ju fan, det är USB-laddare. Nej va? Kan man ladda mobilen. Men var satt solpanelen då? Ja, det måste jag... Ja, men vänta, satt inte någonting på utsidan här? Ja, här! Shit, vad coolt! Aj, den slog i huvudet. Ja, där sitter ni. Alltså. Ja, fan, jag missade den. Det var ju smart. Vad har du med? Man kan ladda telefon. Och, ja, lite belysning. Och lite belysning. Det är inte fy skam alltså. Ja, det där var coolt. Så här vill man ju nästan bo. Ja. Oh, det här läckert alltså. Ja. Ja, det är dust också på baksidan här. Ja. Oh, kolla här. Droppar i vatten. Kolla, ja, kedjan. Is. Is. Det är som att det är någon jävla tävling. Ja. Snabbt ska det gå. Jo, men de var 8 valpar i kullen liksom. Ja. De slåss om maten. Ja. Du ser det. Det har ju inte ens en 30 sekunder så har ju dragit. Oj, oj, oj. Är det redan slut? Ja, det är slut liksom. Man förstår vart man inte kan... De är så glupska liksom. Just labbarna så att... Nej. Man får inte mata dem för mycket. De äter allt liksom. Ja. Bra jobbat tjejen. Bra jobbat. Var det gott? Var det gott gumman? Ja. Vad är du ute på för äventyr? Ja, här är kittet. Ja, kolla. Ja, ligger en lag. Sovsäck. Ja. Syntet. För de där blöta rackars hundarna, det är obra tror jag med dun. Ja, jag vet inte ens om det finns. Finns det en sovsäckare i dun för hundar? Hon är ju en fågelhund också. Jag äter väl upp det. Men det här är lite fiffigt. Nu har jag ju köpt grejer, både liggunderlaget och sovsäck. Det är för en fullvuxen labrador. Men undersidan i alla fall, vattentät. Ja. Så. Och den här, den är ju klockren om du bara tar en rast liksom. Ja, just det. Skicka ut, så hon slipper markkylan. Mm. Men den funkar också att lägga i botten på sovsäcken. Ja, ah, det är ju smart. Ja. Och så alltså, det inte glider runt liksom sådär. Nej, exakt. Det, så det är som en ficka under. Ja. Om ni ser, ja, du ser ju på formen här att den är lite, det är inte som en människo sovsäck eller liggunderlag. Den här är ju rund liksom. För att de ligger ofta... Ja, de ligger som en korv eller precis. Som en kanelbulle. Exakt. Så att, här är en dragkedja bara kort och gott. Man öppnar upp och sen kryper hunden in här. Sen får vi se om det här funkar. Ja. Men då är det ett fack på undersidan, ja, av liggunderlaget då? Precis. Så att, nej, på... Ja, på precis. Så, ja, sådär, okay. Då vänder vi på den här och sen stoppar vi in den här. Just det. Mm. Som är, ja, det är som en ficka liksom. Ja, men sådär någonting. Ja. Så ligger det... Kan hon titta ut där? Ja, precis. Hoppa nej, in. Coolt kit. Ja. Det tar inte jättemycket plats. Eller det är ingen större skillnad mot att bära med sig en sovsäck och ett liggunderlag för en unge eller nej, barn. Nej. Stor... Jag kommer få släpa lite mer. Det är jag medveten om. Ja. Det är ju... Det här systemet ska ju alltid med när vi sover. Fast det blir så här, det är ju nu den här tiden på sommaren behövs ju inte det här liksom till en hund egentligen. Nej alltså absolut. Så, men nu är det ju kallt, det gör ju frost i backen liksom, ja. Så att det här för en valp så behövs ju det här absolut. Ja, man vill inte att de får någon taskig start på deras frilufts karriär. Nej, men sen är det ju lite andra grejer. Det är matskål såklart, jag har någon i någon gummimaterial som är ganska smidig. Mat såklart, sjukvårdskit för hund. Ja. Behövs.
Ja, det kan vi visa lite sen vad vi har med oss för någonting. Ja, någon leksak kan väl, ja, ja. Någonting hon gillar liksom. Ja. Så att lite mer blir det för mig att släppa på, men det är det helt klart värt. Ja. Nej, men jag hoppas och tror på det. Ja, vi gillar det här. Det här är ju... ja, men såg det... ju smidigt ut. Ja, absolut. Jag drar mig ner. Nu ligger Saga här och tittar ut så där. Förhoppningsvis. Exakt. Ja. Ja, men är det kallt så kryper hon väl in där liksom. Jag hittar, ja, det är från Roughwear. Mm. Så modellen på sovsäcken hette Highlands Sleeping Bag. Mm. Ja, jag har inte sett det Roughwear på jättemånga år. Jag tror inte det ens fanns kvar, men nej, var köper man det liksom? Har de någon sajt, webb? Ja, det är, jag köpte det via dem på nät. Det här är alltså inte ett samarbete med dem. Alltså. Nej, här, vi får nej. Inte fått betalt. För... tro mig. Ja. Det här är liksom... Nej, men jag är taggad. Ja. Jag hoppas att Saga gillar. Mm. Ja, lite... fast man tar det. Pulled pork. Pulled pork. Vad finns det mer i gömmorna? Ja, det är kycklingcurry. Och nu har kokkaffet vält i påsen här. Kaffe hela. Nej! Ja, vi måste ju ha. Ja, ja det där måste vi rädda. Det räcker det till imorgon eller lite ikväll också. Precis. Du, jag tar fram lite kryddor. Ja, gör det. Det kan vara schysst att spice upp. Ja. På de här real-maten när jag var i Liberia. Ja. Oj, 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 hur funkar det här? Ja. 2004 som FN-soldat. Ja. Då hade gänget innan, den bataljonen som var innan oss, de hade, jag tror fan de måste ha gjort det med flit. De hade tagit alla goda rätter. Ja. Vad nu som är gott, men vad gemene man tycker är gott. Liksom. Alltså typ pastarätter och sånt. Så att första, alltså flera månader, det enda som vi käkade ute i fält, i djungeln alltså, det var sej i tomatsås och så var det någon torskgryta. Ja. Kan du tänka dig den i så här 35-40 graders värme i djungeln när du luktar typ, du luktar som en kycklingfarm. Ja. Och det enda, nu är det lunch, att koka upp och äta varm fisk. Varje dag liksom. Ja. Nej, fy fan, det är ju... Nej, det var... Jag kommer ihåg... Plågeri. Ja. Och sen senare in på den här missionen så då lyckades de få fram andra sorter. Alltså, du vet, det var fan nästan som folk ville dra hem därifrån. Alltså så här, bara käka fisk i djungeln. Alltså. Ja, fy fan, verkligen. Ja. Det, alltså, och jag tycker ju om fisk, men inte där. Skulle du käka, jag tror också här, skulle det bli att man bara får käka pasta bolognese också varje dag? Ja. Alltså du spyr ju bara liksom. Ja, men jag kommer ihåg så väl sen. Ja. Nu är det lunch liksom, fram i kök, försöka koka upp och sen... Jag tror inte att just den här fiskrätten är de som är populärast. Nej, jag tror inte alltså, det. Alltså som frystorkad. Ja, fy fan. Ja, men då, det är ju skönt att det är civila. Då kan du välja själv vad du vill käka. Liksom. Ja. Det är ingen annan jävel som kommer att säga att du ska käka fisk i en månad varje dag. Åh, liksom. Oh, det här skulle så gott. Bara för att jag tänker på hur fisken smakar det där. Ja, det är just nog klart. Lite till. Ja, nu vaknar du va, gumman? Så fort man öppnar den där maten. Ja, vad gör vi med dig? Det kommer bli bra, gumman. Det kommer bli bra. Ska du sova ute med farbror Peter och pappa? Ja, hör du det? Det kommer gå bra.
nu ska jag visa vårat gemensamma sjukvårdskit. Men det kan vara bra. Ja, det här är ju för två personer, Peter, Fredrik och Saga då. Så att vi har fått... Den är ganska sprängfylld. Ja, det är den. Men man vet ju aldrig om olyckan är framme. Och nu har vi fått lägga till lite grejer för hund då. Just det, ja, det där är ett gediget... Ja, det här är... Kanske för lite längre tur egentligen, men, ja. Precis, men det behöver ju... Om olyckan är framme, som sagt. Ja. Så att jag har några grejer som är lite åt hundhållet då. Lite salva för tassarna. Lite koksaltlösning om man måste rengöra något sår. Ja, den här är väl både för hund och människa, men den är... En sån här burn gel. Ja, exakt, om det blir någon brännskada. Vi håller ju ändå på med... Kaminer och det är öppna eldar. Lite mer energi till Saga. Ja, skulle hon vara så risig så att hon inte kan dricka själv så kan man med en sån här spruta då. Fylla på vätska i alla fall. Apropå vätska så ska vi se här. Då har jag köpt... det här är vätskeersättning för hund. Det är en liter per sån här påse då. Så blanda ut med vatten. Så får de i sig lite mer. Ja, men är man ute på en veckotur liksom? Då kan det ju hända saker. Liksom. Ja, men det kan ju vara jättevarmt på sommaren eller någonting. Ja. Men då är det bra att kunna pytsa i dem lite extra då. Här är väl mer... Ja, det här funkar ju, det är både för människor, men alltså... förband liksom, kunna lägga om. Vi har ju även pincett om jag behöver plocka någon fästing eller om det är någon tagg eller någonting som har åkt in i tassen. Ja, så kan man göra det. Så att lite extra grejer blev det mot hund. Men det är ju klokt att ha med liksom. Ja, men som sagt, har ni tips på någon mer bra ha-grej för just nischat mot hund, så är jag jättetacksam om ni kan... Ja, vi är inga hundexperter. Nej, vi är ju inte det. Nej, men det finns lite grejer här i alla fall. Så att, ja, man bör ju vara lite kittad i alla fall. Ja. Med ett grundkit. Om olyckan är framme, som sagt. Mm. Ja, men... Som sagt, jag kanske får köpa en större sån här. Eller dela upp den. En är bara för hund. För att nu börjar den bli svår att stänga. Har du sett på elden?
Ja, undrar vad hon tänker. Ja, det här är ju allting helt nytt liksom. Ja, shit alltså. Vad mycket, ja, mycket intryck liksom. Ja. Men man kan ju nästan, man kan ju ungefär räkna ut vad hon har varit med om. Hon har varit med sin kull. Och sen har hon träffat oss, alltså familjen. Och sen träffade hon dig. Ja. Och så har hon sett konstiga hästar hon har gjort liksom, ja, ute på Broknäs där. Mycket, mycket på en gång. Ja, vilket jävla pussel att lägga liksom. Ja. Och sen innan hon förstår så här, hur gör man här liksom? Ja, exakt. Mm. Jag tycker ändå hon är ganska följsam. Hon är väldigt så här, väldigt kolugn. Ja. Hon är inte så här stissig på något sätt eller orolig. Nej. Liksom. Hon gnäller den... lite när du går. Ja, när jag går så gnäller hon. Ja. Men, och sen kan jag tycka lite så här. Vi är lite bortskämda så här när man filmar. Så här, ah, men nu ska vi gå här. Ja. Och då, hon bara står och tittar på mig. Ja, vad var du gå? Jag tänker inte gå. Nej, det här var ju skönare i stugan liksom. Ja. Det går inte ihop liksom. Nej. Varför ska vi gå ut? Varför ska jag gå? Det är kallt där ute. Jag är inte alls sugen på det här. Nej. Saga. Vad är det som händer? Men du, det här kommer nog bli bra. Det blir nog bra, gumma. Du kommer bli en liten riktig outdoor dog. Ja, så småningom. Ja, du har en bit kvar. Och sen ska vi paddla packraft också. Det måste vara. Det blir nästa steg liksom. Hänger man med mig och Peter, då måste man ju det står ju då bara, vad i helvete? Ja. Vad är det här? Nej, men sitta vänta, är det så här? Ska jag sitta still här? I den här båten? Det, så är det. Ja, det blir kul. Ja, det blir roligt. Men vilken jäkla alltså, tur med vädret. Ja, vilken dag liksom. Helt sjukt. Men igår var det ju lite risigt. Det regnade ju när vi åkte, jag var på väg hit. Det regnade och var jävligt rått liksom. Och sen bara sprack det upp igår kväll. Ja. Och i morse var det superfint. Ja. Och liksom hela dagen har varit sol idag. Det är så en jävla flax. Och då är det ändå så här, det är snart november. Det är soltimmarna kan man ju räkna liksom på en hand. På en hand. Ja. Så att det är jävla tur alltså. Nej, och så vilken tur där med stugan var ju jättebra liksom. Ja. Det är en förutsättning liksom när man ska försöka skola in en hund liksom. Helt ny. Ja, nej men vad kul. Mm. Och sen tycker jag är lite intressant här liksom att många gånger har man lyxen att ha en sjö och titta ut över. Ja. Men nu har vi en myr. Men just att det är så skönt att kunna vila blicken på någonting längre bort istället för en vägg av bara skog. Ja. Lite öppen yta. Ja. Fint när himlen blir så här rosa. Ja, riktigt läckert. Hej, kom du. Hej, Saga. Hej. Ja, jag luktar korv på mina fingrar, vet du. Jag luktar korv på mina fingrar. Nej, gillar du. Ja. Saga. Det svåra med en duktig hund är att de känner liksom vad man har tagit i. Ja. Och när pappa och Fredrik. När pappa och Peter äter korvar. Ja, men då vaknar du till livet. Då märker du att varför fick inte du korv? Varför fick inte du korv? Mm. Och då blir du sur på mig. Fast det var pappa och Peters korv som vi skulle äta. Mm. Och så blir du trött och så blir du lite sur. Så lägger du så här. Mm. Eller hur? Ja, men Saga, hon ligger ju där och håller på nu i sin sovsäck. Och ja, det ligger bra där. Ja, det gör. Och det blev ju en saga. Men
Stort tack för alla namnförslag ni skickade in. Ja, det var många som kom in. Riktigt bra. Förra filmen där var det ju, alltså det, jag tror att jag skrev faktiskt ut många av de där namnförslagen på en lista. Det var ju alltså över 100 namnförslag som kom in, så att det är verkligen alltså, grymt. Stort tack, det värmer. Många var ju så jäkla bra, så jag tänkte fan, men man satt ju liksom, jag kommer när vi skaffade hund så här, man satt och bara funderade på vad fan ska man, vad ska den heta? Ja, vad man, total idétorka. Och sen är man lite stressad också, för att man vill ju ha ett namn. Ja, ganska snabbt liksom. Ja. Alltså det var en riktigt bra lista. Det var jättebra. Och många roliga namn också. Ja, det var ju jävla... Grannkärringen, sen Ronja, Rekyl, den gillar vi. Ja. Fan, vi stödjer ju dem. Vandra, men det tycker jag alltså kopplar till en outdoor-aktivitet. Ja. Men vandra är ju jättefint om man tänker. Det var någonting med diger. Tura. Diger. Ja, diger. Ja, diger. Ja, vi var i Degerfors. Degerfors då, jättendiger. Skitbra namn alltså. Digra var det också. Ja, digra. Digra. Nej, men det blev en saga. Vi kör på det. Men stort tack. Och vi sparar alla namn. Ja, det är det där är en klockren lista för outdoor-jyckar. Ja, men vi kanske kan lägga ut det på Instagram. Ja, liksom, så att gör någonting. Sparar. Kan fler få, som har idétorka, få lite namnförslag? Ja, för det behövs. Nu ligger hon och piper där. Har du hittat något? Hon har en liten leksak där. Nej, nu kör vi sista skålen, sen kryper ni i sovsäckarna. Skål på er. Skål. Och det gäller för dig också, sorry. Nu går vi och lägger oss. Ja, nu är det färdigt. Nu.